Hur mycket väger ämnet då efter 10 timmar? Ja, då får vi titta på hur stor förändringsfaktorn är. Vi har 100% och så minskar vi med 11% som ger 89% som ger ett tal i decimalform då som blir 0,89. Och där har vi våran förändringsfaktor. Så varje timme så minskar det med 11%. Det betyder att jag ska multiplicera med den här förändringsfaktorn 10 gånger. Så vi ska få 0,89 upphöjt till 10 multiplicerat med 75. Multiplicerat med 75. Ska vi se. Nu ska vi få det här multiplikationstecknet att hamna på rätt ställe. 0,89 upphöjt till 10 gånger 75. Sådär. Och då blir det ungefär detsamma som 23,386. Det blir om vi avrundar till två värdesiffror. 23 milligram här. 2,3. Så svar. Då finns det kvar. Milligram. 23 milligram.